Tjenare! Nu är jag tillbaka igen och idag jobbar jag hemifrån och därför tänkte jag visa lite vad jag tänkte käka till lunch idag. När man jobbar med mat på heltid som man gör så är inte allt fancy schmancy, men det kan vara väldigt gott ändå. Och idag så gör jag detta. Såna här, typ helt vanliga med såna grillkorvar som ligger här. Jag har börjat slå lite och snart på fläkten också. Så att det inte blir lytsen dimma här. Och sen till det så tänker jag ha lite, vet du vad det här är? Det är potatismos från igår som jag tänker mikra. Det du. Det är ju väldigt populärt att kokettera över att man inte använder mikro eller har det hemma. Men jag tycker att mikron är jäkligt bra. Och det här är första kimchin som jag har gjort. Alltså kimchi på sådana här salladskål och rättiga. Tror jag snabbt på fläkten. Sista jag ska ha på, det är lite riven morot som jag tänkte knapa på lite innan också. Och som du ser så är det fullt av grejer här. Och här har jag börjat grodda lite. Det är en fantastisk bok, den här. Som Lina Valentinsson har skrivit. Som visar hur man groddar. Så det tänkte jag testa. Och här, de här skärmiga grejerna. Det är från frysen. För att för typ 2 månader sedan så pratade de om det här projektet med att använda mer grejer från frysen. Och det är någonting som jag gör faktiskt hela tiden. Så det här är. Så vi får se vad som tidas fram. Det här ser jag ut som korv i alla fall. Det är någon från postpasta och det är väl korv också. Jag tror jag gör någon typ pizza eller quesadilla eller någonting. Det var det för idag. Och uppmärksamma tittare kan ju se att jag har rakat bort skägget. Så jag känner mig lite som jag är typ 18 år gammal eller någonting. Så det får bli lägg på systemet. Ha det så bra och berätta gärna vad du kommer käka till lunch idag. Tjena!